2. Kör! Starten har gått i eftermiddagens första lopp. Galopp är det för nummer 5, Chippiata. Bra öppning från innerspåret, nummer 1, Amelia. Som utmanas av nummer 2, Mr. Linus PH, som försöker ta sig förbi. Lyckas inte med det, utan nummer 1, Amelia, som försvarar ledningen. Galopp är det för nummer 3, Lotta Arvinge, nummer 13, via tredje. När upploppet är kvar så leder nummer 7, Moas. Birger har en betryggande ledning när Lotta Arvinge provar ut i tredje spår. Där finns nummer 8, Flöttingboy, i andra spår. Moas Birger, Flöttingboy, kommer upp på utsidan. Det är också Lotta Arvinge i tredje spår. Tre hästar så gott som sida vid sida. Här kommer Lotta Arvinge långt ut i banan och är den som går snabbast efter nummer 8. Flöttingboy stretar emot invändigt 8. Flöttingboy. Så den har gått. Bra öppning från nummer 6, Ny Gazelle, mitt i banan, som öppnar alla kvickast. Galoppade för nummer 3, Lady Sunshine. Utifrån laddas också bland annat nummer 8, Grebykattan, som är på väg att släppas till ledningen. Ny ledare i nummer 8, Grebykattan. Först ur den sista svängen in på upploppet kommer nummer 8, Grebykattan, 7 Varensia på utsidan. Här kommer ett så rider det. Nummer 1, så rider det, har den bästa farten mitt i banan och är på väg att kliva förbi sina konkurrenter den sista biten. Han håller bara i sig den sista biten, Lars Högström. Här kommer det vinna hur enkelt som helst. 1, så rider det vinner. Högström. 2. Kör! Stort har gått i V5s inledning. Det är nummer 4, Zlatan CK, som öppnar bäst av tilläggshästarna. 1, Oki Doki S. Och i för sig ledningen utifrån kommer också nummer 7, Leaders till framme som 4. Däremellan finns 5, Happy Gossip. Men när strax upploppet nalkas så har vi en helt överlägsen nummer 9, Paparazzi och Preben Sövik. Nino Kogel kommer nu i vida spår och angriper och går mycket snabbt ut i fjärde spår, med det nummer 9, Paparazzi, som leder. 9, Paparazzi, Nino Kogel avslutar sylvast långt ut i banan. Kommer han hinna dit? 9, Paparazzi, 100 meter är kvar. Preben Sövik kan titta sig omkring. Han har allting klart. Han har skälsloppet. 9, Paparazzi, Preben Sövik. 2. Kör! Staten har gått i V5s andra avdelning, 1 Easy Jazz, 3 Tap Tiara kör om ledningen. Det är 3 Tap Tiara som tar ledningen, följt av nummer 1 Easy Jazz. Sedan har vi nummer 4 Bombay GS ut i spåren. Sögström ska ta sin andra dagsseger. Han gör det tillsammans med nummer 11 Eros Kane. Lassie Nilsson, nummer 11 Eros Kane, är helt ensam inne på upploppet. Nummer 11, Eros Kane, har en betryggande ledning här för Lars Högström, som kommer att vinna igen. Dagens andra seger är klar. Han vinner med nummer 11, Eros Kane. 2. Kör! Så att de har gått i V5s tredje avdelning. Nummer 6, A Big Surprise. 2, Nimbus CD, de som är kvickast inledningsvis. Och det är nummer 2, Nimbus CD, som tar ledningen. Och nästa också finns nummer 4. Vi har de här då i utgången av den sista svängen. Det är nummer 2, Nimbus CD, som leder. Här luckan också för nummer 4, Alexandra Ham, från rygg på ledaren. När vi kommer in mot upploppet så leder nummer 2, Nimbus CD. Alexandra Ham har fått fritt fram. Här kommer också Mademoiselle Bell. När vi mitt inne på upploppet, 2, Nimbus CD, leder. När Alexandra Ham gör ett försök, 100 meter är kvar. Per Nordström ser ut av utloppet. Här kommer att vinna med nummer 2, Nimbus CD. 2. Kör! Så har gått i V5s fjärde avdelning. Galoppade för nummer 2, Kyrkuls Sigge, inledningsvis. Bra öppning från springspårets nummer 7, Felix i VM. Däremellan finns också nummer 6, Blixten Tonga. Som försöker komma i närkontakt. Han har 300 meter kvar. Först ur den sista svängen in på upploppet kommer favoriten nummer 9, Paolo America. 9, Paolo America, har en betryggande ledning. Jackie Bowler gör en sista ansträngning. Kommer faktiskt lite närmare här. 9, Paolo America. Här kommer Jackie Bowler upp på utsidan, 100 kvar. 9, Paolo America. 12, Jackie Bowler. Kommer lite närmare den sista biten. Men det är klart, Kristoffer Eriksson vinner. 9, Paolo America. Kör! Så har gått i V5s avslutning. Det är Amy Blue, öppnar bra från sitt innerspår på väg till ledningen, följt av nummer 2, Tranemo Prinsessan. 1, Amy Blue, 2, Tranemo Prinsessan, provar för ledningen. När upploppsklockan ringer. Nu provar Viola Silas långt ner ur 56 spåret. Finns också nummer 13 på Laxe, med det är Amy Blue som leder. 1, Amy Blue. Här kommer Catchy Town mitt i banan. Här kommer Viola Silas långt ut i banan också. Närmar sig nu 1, Amy Blue. Här kommer 10, Catchy Town, upp på utsidan. 1, Amy Blue. Eller nummer 10, Catchy Town, som kommer närmare och närmare. Det är nummer 1, Amy Blue. 8, bilen lämnar fältet invändigt av nummer 1, Cameo Bucco. Markförlust innan bilen släppte var det för nummer 10, Idol BT, inledningsvis.
Så det är galopp också på utsidan för nummer 6, Winging Face. Det är Atkinson, ser ut att ha och sitta belåten bakom nummer 1, Cameo Bocco som når upploppet först. Nummer 1, Cameo Bocco leder, luckan kommer strax ut som för nummer 4, Last Remos. Men det är nummer 1, Cameo Bocco, CDC Isa i andra spår. Men det är nummer 1, Cameo Bocco, Grevstads Royals, det provar ut i banan. Anders Zachrisson jobbar invändigt på nummer 1, Cameo Bocco, som stannar till lite den sista biten med vinnaren då säkert. Nummer 1, Cameo Bocco. Den har gått i kvällens nionde och sista lopp mellan hästarna nummer 5, Oberdantam, som öppnar bra utifrån, kommer också nummer 6, New Style. 5, Oberdantam, eller nummer 6, New Style, kör stenhårt här inledningsvis om ledningen. Där finns också nummer 10, Icebanan, upploppet är kvar. Först ur den sista svängen in på upploppet kommer nummer 6, New Style. Här kommer Elion Jemmy till banan. Nummer 6, New Style, eller nummer 14, Elion Jemmy. Här kommer 10, Icebanan, men det är Elion Jemmy mellan hästarna som har greppet. När Iceberg kommer upp på utsidan, Elion Jemmy, eller Iceberg, som närmar sig här den sista biten in mot mål, det är 10, Icebanan.